Socionomen Camilla Venemyr arbetar som utvecklingsledare på avdelning äldreomsorg. Hon medverkar i hela byggprocessen av äldreboendet Johannas trädgård. Det är bra att ha med en socionom i utvecklingen av äldreomsorgsfastighet för att säkerställa att alla funktioner, alla flöden blir så bra som möjligt. Det fungerar väldigt bra. Väldigt tacksam för den information och input som Camilla i det här fallet kan ge. Samarbete mellan äldreomsorgen och fastighetsägare vid byggnation av äldreboende. Det ger mer ändamålsenligt resultat. Det är en stor fördel att ha både byggkompetens, fastighetskompetens, projektledning och även omsorgskompetens. Camilla kommer med input om hur passager blir funktionella, hur arbetsflödena i köket ska vara och mycket mer. Jag skulle verkligen kunna rekommendera andra att jobba på det här sättet just för att säkerställa en bra produkt. Absolut.